Femte plats, skäggtvålen. Om man har skägg så tycker jag att alla män bör ha en skäggtvål. Den är nämligen så att den återfuktar, den ger lyster och framförallt så håller den skägget rent. För det här är nämligen så att om du glömmer locket när du spolar i toaletten och har skägg, då fastnar det väldigt mycket otrevligheter i skägget. Men om man har renrakat ansikte så har man ännu mer bakterier i skägget. Faktiskt. Det är sant. Ja, för när man skrapar huden när man rakar så kommer det ut ämnen som är mat för bakterierna. Så att de som hamnar där frodas och blir fler. Så du menar att det är bättre att skägga alltså? I alla fall så renare. Det är så. Plats nummer fyra. Nice. Plats nummer fyra. Parfymer. Och det är det så här att alla har ju parfym hemma förmodligen. Har ni parfym hemma? Ja. Har ni någon egen doft som ni känner er bekväma med? Jag kan inte sätta ord på vad det är, men den är väl fräsch. Mm. Okej, okay. För det har jag nämligen. Mm, det är klart du har. Doften av skräddare. Tänk dig så här, du går in hos en gammal skräddare. Och där kan du nästan känna metallen i luften. Den lilla nålen som syr de små stygnen på slagen på kavajen. Lite ekmossa, lite tonkaböna, lite lavendel. Ursäkta, ursäkta. Tonka, vad är en tonkaböna? Jag har ingen aning, men det doftar i alla fall tonkaböna. Okej, okej. Okay. Hur har du kommit på alla de här orden? Har du bara hittat på det här nu? Nej, absolut inte. Nej. Kolla här nu. Skräddare. Ja, det är tonkaböna där också. Det är doften av nål som går genom tyg. Ja. Det är klart, det är klart. Det är klart att du hade kollat upp det innan också. I rakt nedstigande led från farfar till mig. Ja. Pre-shave oil. Det är också en skäggprodukt. Det är nämligen så att om du använder lite olja i skägget innan du börjar raka dig så blir det mindre irriterat sen vid rakning för att du mjukar upp huden och även skägget. Så tycker jag en kanonprodukt att ha hemma. Om du rakar dig med huvudet. Jag håller med. Nummer två. Skäggtrimmen. Den moderna mannen har lite tid. Det går snabbt på morgonen. Han behöver en jämn rakning. Och då är skäggtrimmen ett kanonalternativ. Om man vill att det ska se bra ut. Och gå snabbt. Nu är det olidligt spännande. Nu är det dags för Vibergs etta. Yes. Och då är det så här. Då har jag valt en traditionell rakkniv på svenskt stål. Det tycker du man ska ha? Jag tycker man ska ha det. Och en traditionell rakkniv så är det ett blad. För ett blad gör att det skapar mer friktion och det blir jämnare. Kanterna blir precis så som du vill ha dem. Så jag skulle absolut rekommendera det. Om du vill gå hela vägen. Rakar du det som en kniv? Jag gör det när jag vill vara fin. När jag vill vara riktigt, riktigt fin. Och det är så här. Okay. Lyssna då, Eva. Jag har inte vilken rakkniv som helst. Utan jag har den legendariska rakkniven från Shigeyoshi Iwasaki. Ta det lugnt här nu. Det här är alltså en traditionell japansk svärdsmästare som har lärt sig konsten att smida stål av sin far Koseke Iwasaki. Såklart, gamle kosse. Gamle kosse. Och han gör då rakknivar och en sån har jag införskaffat. Och då jävlar blir du fin, det kan lova dig. Testa det, Simon.